Dan Tangnes, det blev förlust 1-3, men ni var nära att faktiskt ordna en förlängning i tredje perioden. Ja, jag tyckte vi höjde oss två klasser i sista perioden. Då vågar vi gå för det fullt ut, vilket jag inte tyckte vi gjorde, vågade göra de två första. Vi var lite trevande, lite försiktiga och lät Luleå styra, tog för mycket där ute. Så, ja, en bra period, två mindre bra, men nu har vi känt oss för och nu är vi inne i det. Skönt att premiären är avklarad ändå kanske? Ja, det är alltid, aldrig skönt att stå här efter en förlust, men ja, som sagt, det kändes som att vi stod kände på det kalla vattnet i två perioder och hoppade i sista. Nu har vi hoppat i, nu vet vi vad som väntar, så förhoppningsvis så känner vi oss mer bekväma när vi går in i match på måndag igen. Och det är ju betydligt skönare att bada i varmt vatten. Ja, det är ju det. Vad var det som gjorde att ni var trevande i två perioder så då, framförallt i andra? Men jag tror att vi möter ett lag som har gått som tåget på försäsongen. De spelar med intensitet och en fart som vi inte matchar. Lite på grund av att jag tycker vi tar för stort säkerhetsavstånd. Vi är lite försiktiga. Vi vågar inte gå för saker och ting fullt ut. Och då får de den ytan de behöver för att kunna styra spelet och skölja över oss gång på gång. Och det är klart att... Det tvingar oss att ta utvisningar och de får diktera villkoren alldeles för enkelt, tycker jag, två perioder. För mycket respekt eller kan det finnas nervositet inblandad? Nej, men som sagt, de har gått som tåget. Vi har haft blandat kompott på försäsongen. Många har inte spelat i elitserien. Man undrar lite vad som väntar. Och, jag försökte göra någon liknelse där med det kalla vattnet. Jag tror det ligger mycket i det. Vi står och tittar på och undrar vad som väntar oss istället för att själva sätta prägel på tillställningen. Och det gjorde vi i första och tredje perioden. Första kedjan skapade en hel del, fick mycket speltid också. Är du nöjd med den? Ja, det tycker jag. Både och. Jag tycker de varvar bra insatser med mindre bra saker. Men det är klart, det är ju den kedjan och så som skapar bäst tryck, och det ska det vara också. Men jag är nöjd med sista perioden. Jag har inte kommit in så mycket på den individuella spelarkritiken än, så att jag kan ge någon objektiv och substans i den kritiken, utan det får vi ta sen. Men en bra period, två dåliga. Många höjer sig flera klasser i sista 20 minuterna, och det är det vi ska ta med oss inför fortsättningen. Lycka till mot Linköping då. Tack för det. Tack.